välkommen till Plugget och Plugget Online. Det är bråkräkning som gäller. Och jag tänkte att vi kika på ett exempel där man multiplicerar många bråk med varandra. Det kan egentligen vara hur många som helst. Här har jag tagit 3 bråk gånger varandra. Och som jag sagt i tidigare lektioner, så när det är multiplikation av bråk så är det lite lättare faktiskt. För att vi behöver inte tänka på vilken sort, alltså vilken nämnare det är. Utan här är det bara att köra egentligen. Täljare gånger täljare, nämnare gånger nämnare och så brakar vi på. Och då kikar vi här. 1 gånger 3 gånger 20. 1 gånger 3 gånger 20. 1 gånger 3 är 3. 3 gånger 20 är 60. 4 gånger 5 är 20. 20 gånger 21. Det är ganska stort. Det blir 420. Och då får vi ett stort bråk här. Och här måste vi förkorta. Och då kan man börja dela det här om och om igen för att få det så litet som möjligt. Men nu ska ni få se ett tips, ett mycket hett tips, för att slippa den här förkortningen på slutet. Och det är att man börjar förkorta redan här, innan man multiplicerar helt enkelt. Och då gör man som så att man kikar uppe bland täljarna och jämför här nere med nämnarna. Och så tittar jag lite kors och tvärs här och tittar, är det någonting som ser ut att höra ihop? Och kikar exempelvis 4:an här och så tittar jag på övervåningen. Ja, 1, 3, 20. 4 och 20 känns ju som att det liksom skulle kunna hänga ihop, va? Jag skulle kunna förkorta med 4. Både där och där. 4 delat med 4 är 1. Och så måste jag dela med 4 här uppe också då. Och då blir det en 5 där, va? Då har jag förkortat med 4 uppe bland täljarna. Och jag har förkortat med 4 nere bland nämnarna sådär. Kika vidare. 1, 1, det går inte jag så mycket åt det. 5 och 5. Den där 5:an där, jag kan förkorta med 5, alltså dela med 5. 5 delat med 5 är 1. 5 delat med 5 är 1. Så. Det ser bra ut, va? Jag har en 1:a där, jag har en 3:a, jag har en 1:a där uppe. 1, 1, 21. 3 och 21 ser också ut att hänga ihop ganska bra, eller hur? För vad är 3? 3 gånger 7 är 21 då. Jag kan förkorta med 3. Det blir en 1:a. Förkorta med 3. Så blir det en 7:a där, va. Nu har 1, 1, 1, 1, 1, 7. Nu tror jag inte kommer någon längre. Men kolla vad enkelt det blev nu. 1 gånger 1 gånger 1. Ja, vad är det? Jo, det är 1 helt enkelt, va. 1 gånger 1 gånger 7. Ja, det är 7. En viss skillnad jämfört med 60/420 som jag fick i första fallet. Hade jag förkortat det så hade jag hamnat här på slutet också, va? Men, ett mycket bra tips. Förkorta innan ni multiplicerar. Tänk på det.